mal ist. Chaos Likör. Ja. Var mer avsked eller får jag bara nu? Få bara, vet du. Akta Martin, han är farlig! Vem är mitt lag? Jag! Men nu ställer vi. Ja, Martin, vi sa att han är bra. Oh, yeah.
finns ingen taktik. Det kom igen! Vad ska vi göra nu? Vi ska trycka. Vi är grymt imponerade av er kampvilja. Men som sagt så kom ni i mål på lite olika tider. På sjunde plats har vi det svarta laget. Vi leder. Representing. Har vi det gröna laget? Vi ska framåt.
Representing. Hur känns det nu efter en så stor förlust? Ja, alltså jag tänkte mest att vi hade ju ändå tvåan innan vi skulle börja. Men sen så gick vi. Varför är det sportkivet? Ja. Vi kan stika igen alla. Kolla hur du lär dig slutsen.